12-20 första. Det är det är nog bara skriva. Just 20 och sen spara. Och sen har många gått upp på nästa. Det är mycket som är fast. Någon som har tagit pennan? Lärmin. Det är du och jag. På banan den sista. Vilken? Vad är det? 17-15. Nej, nästan. Ja. Och så den efter 18-14. Du och jag har mot Antti och Lennart. Banan 4. De börjar serva.
Nej, jag åker hem. Han säger det så. Sniker inte hem, tror jag. Nej, ibland är det bara så. Suger när det händer. Nej, kan inte lira med olika partners också. Ja, men det är inte svårt. Det är fan inte svårt. Nu har du 17-15 här uppe. 17 här. Ja. Anton och Micke AL mot Lasse och Lelle. Bara 5. Micke AL. Ja, Fredrik. Stefan Walle, det är ju från. Vad finns då på honom? Ja, det står där. Ja, han har highlightat på honom. Det är på 4. Micke AL 9.
det som du lärde. Det är jag, Fredde. Oj, oj, oj. På den undre banan. Femman.